Okay. Alltså det är grovt mycket skott den där, jävlar. Okej. Bra. Kommer också upp. Har du sett den? Nej, han har ingen aning vart jag var. Fuck, kuk. Så du är säker, det var bara folk som landade där? Vad fan gör jag? Nej, jag säger inte precis. Det vågar jag inte svara på. Men jag såg att det var fem som landade. Mm. Vart knockar den? När det måste Nej, mitten taket. Du ser den där stora vita grejen i mitten av den. Det är OP, för du, ifall du hoppar upp den här parabolen uppe till höger kan du se över taket, alltså ifall de blir downade. Aha. Där kryper den. Ja, där är. Bra. Hans kompis måste vara andra sidan då. Mm. Jag går upp här. Jag ser dem i fönstret. I mitten. Bra, bra. Den andra är i högra fönstret. Det var sista i den skåden. Mm. Men, den till i högra rummet där, ifall inte han dödade han innan. Nej. Jag ser den, tror jag. Ah, han går upp på taket. Han går upp på taket. Jag ser. Ja, fick han. Snyggt. En till. Han är mitten. Ja, jag såg. Jag knockar den andra också. Den andra springer vänster av. Vad gör de? Det är en kvar i den skad, tror jag. Mm. Jag tror inte de har sett oss. Han sprang till vänster, vad var han? Han sprang vänster, ja, bakom huset. Nej. Så han sprang in igen, tror jag. Ja, höger, på taket. Vänta, vi skjuter annars, stå stilla. Nu. Han lägger sig ner, okej. Okay. Jag springer nu. Håll han bara, jag har double barrel. Han kan skjuta mot mig, tror jag. Nej, han vågar inte. Jag har en granat, så jag ska nejda den. Du håller han fortfarande, va? Mm. Jag fick han. Instakill. Lol, han shotgunnar dig därifrån. Lång. Vad fan händer? Easy, 4 kills. Easy. Och suppressor också, fan vad fint. Va? Oh, crossbow. En pen, det är fan bättre än allting. Okej. Okay. Jag undrar om det är någon kvar. Fan, jag måste ha en väsk. Vart får ni ingen hjälp? Väsk, jo. Utan flash, jag tar med den till dig. Väsk Johan, vad är det? Det är en local alkis. Fast han dog i ett trapphus för några år sedan. Men alla i hela stan visste vem Väsk Johan var. Skar. Väsk Johan. Det var för att han gick alltid runt med en väsk. Är vi innanför då? Det är vi fan. Ska vi hålla bro? Men öj. Dås. Upp pump istället. Oh, vad är det? Va? Nej, det var inget. Jag tyckte jag hörde någon, men så insåg att det var du. Ja. Vi rotar sönder det här. Det är helt olotat. Ja. Jag tar det andra huset, tror jag. Eller ska vi lota samma hus? Vi börjar med. Så inte någon sitter kvar och typ ligger och mökar. Upp på taket. Eller på övervåningen. Allt stängt. Kan sitta någon här. Alltså pain direkt första rummet. Ja, ingenting här nere lootat i alla fall. Ja. Jag har hittat alla möjliga grejer här nere som ingen lämnar bakom sig. Alltså de bara krigade. De körde inte för någon loot. Krig. Och sen loot. Ja, vad är det här? Okej, extender. Det är en förlunta. Kikvärd sniper. Jag har den redan, så jag tar inte upp den här. Några extensions för SMG? Nej. Ingenting. Nej. Jag går väl in i mittersta huset då. Jag tar det andra. Fan vad mycket bättre det flyter på när man överklockar CPUn. Mm. Ja, jag som har fått den. Ja, du kan ju ändå klocka den.
Ja, det har jag gjort, men det är fortfarande så jävla mycket sämre. Du hade väl, vad heter det, femtrådig? Eller? Fyra. Fyra? Brukar vara mycket bättre att klocka den. Jag hade åtta. Oh, jag får ju upp gigahertzen mer, men den är så jävla sämre kapabel till. Mm. Typ om jag har en Google Chrome uppe i bakgrunden, då känner jag att FPS dropp. Mm. Ja, så jag kan inte ha någonting annat. Jag måste stänga av allting jag äger, typ, förutom Discord och spelet. Då kan jag spela. Okay. Du, har du lootat någon av dem? Nej, jag håller på att gå uppe nu. Just, jag ska ta upp red dotten för glocken, det är fan smart. Verkar inte vara någon här. Vi kan loota varuhuset också, fan. Vi kan ta allting. Har du inte lootat någon av dem? Vadå? Det hörde väl. Vadå? De är nere. Du vill loota deras kroppar. Ja. På taket också. Ja. En till suppressor till AR. Okej. Okay. Ja, vi har en till. Varsågod. Tack. Ja, vi rör oss då. Det, ska vi ta fabriken? Ja, jag tänkte det. Vi kan bara gå igenom allt. Mm. Ifall det är någon kvar, visst. Alltså. Jag har 400 skott på en 16. Oh my god. Jag har 100. Slänger ut det här. Tack. Hålla bro nu ifall det blir militärbasen ändå. Ja, ännu mer skott. Okej, okay. Jag har aldrig haft så mycket skott. 450 skott. Nice. Alltså. Hallå. Tja. Hallå. Tjena. Tjena. Läget. Det är bra. Så hur går det med datorn? Har du fixat den? Jag fick låna Jespers gamla processor. Det var samma sockel till den. Så att den är sämre än den jag hade, men det duger. Jag kan i alla fall använda skiten. Det ser fan lite, det ser fan lite. Okej, kanske inte är det. Jag tar av det tornet. Jo då, men det hackar på, kan jag säga. Just nu med grafikkortet jag har, så känns det som att jag kör Formel 1 på grusväg, med tanke på vad jag har för processor. Men, jo då. Just det, jag märkte en sak på den här appen, eller jag vet inte om de uppdaterar, men folk instadog när jag sköt dem i vattnet. Alltså fast de var med teammates. Jaha. Jag tror det, ifall de inte teamade så... Ja, undrar om det inte är så, när de landar i vattnet typ, eller det andra. Jag tror de inte kan krypa på botten längre, då måste de vara på grundvatten för att det ska gå typ. Mm. Om jag har fattat rätt, men... Det tycker jag är nice. Man borde inte kunna resa någon som ligger. Faktiskt, det ska vara lite vatten. Det borde vara punishing att åka runt med båt, eftersom det är så lätt att plocka carry på i resten. Mm, ja, så är det. Och sen dra flanks på folk som försöker ta carry på och hoppa in i båtarna. Det var extra roligt nu för att de faktiskt dör. Vad ska vi ta nu då? Jag vet inte, jag har så jävla mycket skit nu. Jag har ett extra 4x, vill du ha? Ja, jag har ett, jag har ett. Vill du inte ha det? Nej. Ja, då ligger det kvar där. Ja. Hur har compensator AR? Slänger det annars? Jag har silences, så jag tror inte det. Nej, true. Jag kommer ändå aldrig byta. Nej. Man tror att man kommer kunna göra det, men det kommer man. Det kan ju vara bättre i slutet när man sprayar. Sen bara, nej, man gör det aldrig. Det är skönt när de tystar i bussen. Mm. Ska du vara med på en efter Johan eller? Nej, jag håller på att fixa en grej. Okay. Jag har kört med mer perfekt här. Är här bil, Dasha? Nej, typ inte. Är det King of Races? Jag har inte blivit klar med det. Jag har inte fått det hela skiten jag behöver för min... min bild. Jag har inte fått hela 5 länkar, just. Jaha. Fy fan, vad spelet flyter nu. För det kanske. Vad sa du? Behöver du låna Chaos för det kanske? Nej. Ska vi stanna? Jag har en link, ja, det är väl ganska billigt den. Ja, jag vill bara få den, men det är just att den kostar en del när den kommer just den kösten. Jaha, är den unik eller? Ja. Ah, okej, okay. Först, vilken är det? Eller det är bit. Jag kommer inte ihåg exempelvis.
Det är billigare versioner, billigare alternativet också. Aha. För jag spårade ur med min gubbe häromdagen. Jag lackade ingen på den för den var så jävla dålig. Så okay, då tänkte jag, nej nu måste jag göra någonting för att den ska kunna göra någonting. Så då köpte jag Superior Gems, 20% på allting av min, som har med min damage att göra. Då uppade jag min damage från typ 5000 DPS till 15000 DPS. Jävlar. Och sen fixade jag Ascendancy grejen. Jag skjuter på bilen. Och sen fixade jag Ascendancy grejen, vilket gör att när jag träffar folk så får jag Frenzy Charges. Och jag kan max 7 Frenzy Charges. Så nu har jag så här 49 000 DPS på min Spectral Throw. Så nu så här går jag runt och med förbundna ögon och kör 10-10 maps typ. Ey. Ey. Ja. Vad gör du i planen? Jag ser ingen. Har den droppat någon? Okej, den droppar. Ja. Säkert tidigt. Det är det här. Även fast vann här får de spö. Kul. Säger du så? Du brukar alltid vara så nojig. Ja, det är någon här, det är någon här. Och jag och Dennis, Moset. Mm. Vi körde igår. Mm. Nej. I förrgår. Mm. Nej, det var fan igår morse. Ja, i alla fall. Och så lyckades jag lota. Jag skickar ju snäpp på den. Mm. Med AVM-en, Silenced, Extended Quick Draw, Cheek Pair 8x. Mm. Det var typ det bästa man kunde få på den. Jag fattade det, 15x. Mm. Och jävlar vilka kills vi drog. Fy fan vad kul det var. Fast vi dog på stranden utanför Playson. Till höger här vid Milta. Så jävla drygt det var. Vi tog 4 kills istället för att springa in i cirkeln. Bara för att vara så jävla kul. Mm. När jag och Chris skulle pusha rating. Fy fan, våra games var typ så här. Vi hade så jävla otur med allting vi körde. Men vi vann ändå 3. Alltså det var brutalt så här. Första cirkeln åker in. Direkt när vi åker innanför till andra cirkeln så är det folk som håller oss vid cirkeln. Håller oss i 2,5 minuter och väntar på nästa cirkel. Och sen jag bara, fuck it. Vi har så här, hoppa in i buggen och sen hoppar ut direkt när du hoppar in i den. Då börjar han pika, så sköt jag han 2 gånger i huvudet. Sen gömde han sig igenom med den. Sen var det en till som var bakom så här, en haystack eller vad man kallar det. Då sa Christer bara, men jag backar ut och kollar mot ett annat håll. För vi vet att han är där. Så jag gjorde han det, så pikade och sköt jag ihjäl han. Så kom den andra också när han kollade åt andra hållet. Så vi baitade skit i den, det var så jävla nice. Det är så jävla kul att man lyckas med sådana där bait. Mm. Fan. Nej, jag sa direkt. Det som är bra med Dennis, han är alltid så här. Han bara, men jag baitar. Mm. Man vill helst inte vara den som baitar. Men faller åt helvete. Nej, men det är riktigt kul. Ska vi vara i laggstaden? Här laggar ju fan lite. Droppar. Jag har 50 FPS här. Här droppar jag som fan, var från 130 till 70. Aldrig fightat här inne, jag tror inte jag vill gå in. Eller ska vi testa första gången? Jag vet inte. Vart är alla? Fan, kolla hur många som är vid liv. Vad fan har hänt? Fan dör alla. Du, jag och Dennis var med om det också igår då när vi spelade. Mm. Första cirkeln åkte in, då var det 30 kvar. Alltså det var alltså, har det innan är det AFK-bots eller fan händer? I Asien är det ju alltid AFK-bots bara för att de vill köpa sådana här jävla, vad heter det? Kister. Mm. När det är EU brukar det inte vara så mycket, men nu är fan grovt många döda redan. Fast det är ju för sig low rating. Men. Ja, men ändå. Ja, okej. Skott mot, är det husen ja? Här uppe. Eller var det längre? Vi kanske får... Nej, det är bakom husen. Vi pushar dem. Vi pushar allting vi gör. Fuck it. Gör då. LOL tog in damage. Högsta våningen, ingen damage. Low rating. Low rating därför, okej. Okay. Mm. Nu är det 30 kvar. Fortfarande första cirkeln. Alltså vad händer? Det är så jävla krig där uppe. Är de i vakttornet tror du? Eller är de i huset? Att de är i huset. Jag såg muscle flashen på baksidan av huset. Ah, jag ser den. Jag ser. Ser hans huvud. Shit. Jag tror det är 300 meter va? Eller hur?
Mycket möjligt. Jag tycker vi springer runt lite. Det är fan en carepage 105. Ja, fuck it. Fuck, ja. Jag kunde fan tagit den om du hade tänkt på det, fan då. Ja. Här är det kanske någon. Du drar en random nade in. Det ser lugnt ut. Bil upp där. Täppan i huvudet. Han är i byggnaden. Han är där uppe? Ja. Jaha, jag kollade fel. Jag kollade på andra hus där uppe, fan. Jag kollade på den längre bort, fan. Trodde du var där. Okej, jag ser den. Täppan igen. Han har SKS. Täppan igen. Täppan igen. Vart fan prickar han mig? Ingen arm försvann. Armen. Armen. Gjorde han? Jag ser inte skott. Bara du hålla lite bakom också. Okej, 200 meter är exakt. Gå rakt på. Åh, oh, jag fick en kill. Lol. Va? Det var någon som var långt, långt bort uppe på han berget. Han pikade fönstret till höger. Alltså, va? Hur fan är han glömde mig där? Jag... stänger du ut mig? Fan, en medd. Okej, en till träff. Trodde de var low rating. Ska vi inte bara springa bort från dem? De verkar ju bra på att skjuta, fan. Nej, jag träffar 3 gånger nu. Jag springer förbi. Ja, då. Jag kollar lite. Åh, cirkeln. Tur. De är också innanför. Jag ser en bil där uppe, åker iväg. Han är i högra fönstret. Fan, bilar nära. De stannar. Uppe i huset. Båda sköt på mig nu. Det är två nära, det är två nära som hoppar med bil. Shit. Jag vet inte vart den andra är. Vi borde springa ut baksidan. Det är ingen bra ja. Stanna här inne. Jag tror att... ja, vi springer ut, vi springer ut. Fightas de mot hand, eller? Där var nära. Vänta. De ligger de vid hand. Jag tror de är nedre fönster där. Jag tror han kan ligga innanför de där grejerna här framme. Jättenära. Jag nejdar random. Jag springer runt typ. Bakom. Är det värt att flanka för mig? Jag vet inte, vi gör det, vi gör det ändå. Det är att de kan se oss typ. Ser vi någon annan bil eller? Det står en här, men det kan ju vara spån. Ja, det var den jag dödade. Jag dödade den där. Ja, men alltså den till höger om oss. Precis ja. Bakom oss. Bakom oss? Ja, jävlar. Ja, den var nog spanad. Jag pushar över kanten här. Cirkeln kommer nu också. Jag såg inte vart den andra tog vägen. Det kanske bara var han. Han ligger död här uppe. Han har SKS. Det är någon som smokar där uppe nu. Jag tar SKS sen. Ja, du, jag kikar extern skick och här upp. Fan, vad har du då? Släng på mig där. Vad fan händer? Han har boosters. Ja. Jag har några extra. Jag har noll nu efter jag drar mina. Två. Fan, jag tog det. Jävlar. Oh, han hade ju en jävla.
Och nästa cirkel, okej. Okay. Så farligt. Sitter de kvar där eller? Var det i camping? Eller var det de som... Nej, de går ut nu. De går ut nu. Borde röra oss lite. Jag ser dem. Båda går ut nu. Gömmer oss. Det är easy kills ifall de hoppar ner. Okej, de hoppar ner nu. Tror jag. De tar bil. Okej. Bra. Nej, de fightas. Det är en squad ju. Två squads. Knockan. Bra. Vi borde röra oss in då. Ta bilen. Jag såg han i garaget nyss. Okej, vi är beredda att skjuta honom då. Jag tar skydd bakom bilen. Där, han hoppar ut, han sprang bakvägen. Och jag ser honom. Ja. Det funkar här. Kom. Knocka en. Knocka en andra, det är någon annan som skjuter på oss. Nej du, vi måste röra på oss. Japp. Springer ner vänster. SKS någonstans. Mm. Jag tror det är uppe i... Bil kommer nu. Jag ser bilen uppe, cirka, 60. Cirka. Ja, jag vet men jag måste dricka. Det var ifall han skulle köra här, jag vet inte att han ska se oss. Springer huset vänster. Mm. Jag använder en first aid nu. Jag dödade en, då. Jag fick en kill nu. Du fick också en, tror jag. Jag med. Okej. Jag är beredd att hålla mig nu. Kommer komma in väldigt låg. Jag håller höger sida av huset. Den här. Shit. Någonstans. Nej, shit. Han bakom dig. Jag springer hit. Han är höger av oss. Jag tror jag såg han på garaget. Mm. Jag ser dem. Han hoppar ner. Spring mot oss. En av dem har sniper. Eller SKS eller vad fan det är. Jag ska pusha dem. De springer hitåt, eller? Mm, jag ser dem. Alla är här. Han knockar en. Han hade crossbow. Det är nära dig. Ja, det är två här. Det är två. Det måste komma. Det är någon mer här. Det där var en... Annars sköt han mig genom trädet. Bra. Den som ligger ner och meddar... Den som ligger ner och meddar höger. East. Jag är så långt ifrån. Jag är så långt ifrån. Du måste ändå pusha mig ifall jag ska hinna överleva. Jag vet. Han ligger vid vägen nu. Han reser sig upp och håller på att ressar. Pusha nu. Pusha. Jag kommer. Han är exakt vid höger vid cirkans slut. Han ressar nu. Spring. 3 sekunder kvar kanske. 2. Höger av vägen. Kom igen. Den andra. Bra. Resta mig nu. Han hade AVM. Mm. Vi kan nog springa ta skiten. Jag har inget... Har du first aid, släng utåt, för jag har ingenting. Jag slänger utåt. Sen kan du gå och luta snabbt. Mm. Shit, cirkeln kommer nu. Mm. Men du, det hinner. Det är ju precis vi. Mm. Ta upp meds ifall du kan. Bara dra över skitsnabbt. Bakom mig! Bakom mig, precis bakom mig. Nära. Klickan 3 gånger. Han springer ut, höger av trädet. Cirkeln. Dödan. Bra. Jag har ingenting än. Går ut här, vid bilen. Shit. Har du någonting, släng ut igen då. Ja, jag
ta två painkillers själv, jag ligger en first aid här. Behöver du något däck så slänger jag nu. Ja. Jag fick upp SKS och silence till sniper. Det är lugnt. Fan vad inte det. Okej, det är bara fem kvar. Du är bandage. Ja, så, sju stycken. Jag får några. Ge mig tre eller något. Jag tror jag ser dem. Jag har noll men jag ser den. Noll. Jag ser också. Knockan. En död. Tror han, ser du den andra? Nej. Det är två pers kvar. Mm. Vi pushar. Vill vara innanför innan dem. Det är alltså en till. NVN V2. Tror jag. Eftersom vi knockade den där. Ja. Nej, i och för sig. Fan, just det. Det är inte du längre. Mm. Fuck. Hur vill vi göra? Pusha längre in så vi är närmare mitten. Japp. Jag tror han kan vara över kullen 15. Var beredd att han kommer ta angle och skjuta snart. Yes. Okej, vi är exakt i mitten här. Ska du pusha över kullen eller? Ja. Jag funderar på att hålla 330 north nu. Jag ser han north. 330, 345 pushar. Nära mig. Ganska nära. Bakom stenen som jag kollar mot, 345. Det är trävgiren. Jag ser han pusha nu. Två träffar. Han ligger nere i gräset. Han ligger exakt där jag kollar mot. En till springer. En till springer höger. En där jag kollar nu mot dig. Fick en. Bra. Han, den andra ligger och meddar vid stenen som är 330. Det är bara hålla ut. Vi har det här. Ja. Bra. Easy. 11 kills. 6 kills. Fan. Nice.